är detta? Vänta. En, två. Vänta, men fick everything köra. Det är kört redan, så whenever. Whenever you're... Hålla det! Right up. Vodka, Ahoy. Och då får man en påse med. En Ahoy-påse. Får man en påse med. Så det är nog bara vodka och en Ahoy-påse. 2,10. Rena rånet kallar man det. Hur mycket har du gjort av mig ikväll? Inte så mycket. Jag vet inte. Jag har gjort av mig 360. Kanske något sånt. Fan vad surt! En öl och en snaps. Ja, men det är sånt där. Ja, Och Tobbe! Alltså det där är surt. det var Det där är riktigt surt. förvånansvärt gott. Förvånansvärt, ska vi säga surt? Jag trodde inte jag skulle få i mig all vodka i munnen. Drick bara sån här, för de är jävligt sura. Det var ju soft också. Så jävla sura. Och goda. Jag kan inte äta citron. Exklusivt. Ingen citron som är. Exklusivt. Och Liv. Och sen så bruspulver. åh. Nu stänger jag av.